ångestmanna varje dag, de vill ha tag i mig. Hur länge tar det innan lagen kan försvara mig? Ängestmanna varje dag, de vill ha tag i mig. Hur länge tar det innan lagen kan försvara mig? Ey yo, en ein i kung civilbil, rullar upp bredvid, vevar ner och vill att jag ska följa med till grishuset. Jag ser suspekt ut med min luva på, klart jag börjar kuta därifrån när farbror blå vill ta mig utan lov. Önskar vi kunde prata normalt mellan varandra, men så länge ni ser oss som knas så är det där det stannar. De sätter oss i fack som om vi alla hade blod på kniven. Brorsan åkte fast för han var svart och inte hade ID. Det är sen eftermiddag, går ut från polan och det luktar gris. Och skitsamma, tänkt att ta vagnen så jag tittar dit. Men vad ser jag när jag kommer ut från gränden? V70 Volvo med tre feta antenner. Shit, du måste skämta, är det mig de står och väntar på? Tänk att visitera mig med grejer som jag kränger på. Två snutar kloren, går ut ur bilen så jag springer. Och ger han mitt i fingret, som om jag bär en väska full av 100 000. Jagar då för frusen, knatar mellan husen, kommer hem och släcker ljusen. Tror att allt är lugnt igen men kollar ut från fönstret, ser att farbror blå står och håller i sitt hölster. Bänges manna varje dag, de vill ha tag i mig. Hur länge tar det innan lagen kan försvara mig? Bänges manna varje dag, de vill ha tag i mig. Hur länge tar det innan lagen kan försvara mig? Jag för 57:e gången har de gripit mig igen. Låser in mig i en cell för att jag lever kriminell. Jag bankar händerna i väggarna och blodet börjar forsa ner. Hänga lakan i taket, fästa snaran, hoppa ner. Polisen har jagat mig ganska lång tid nu. Försöker göra para men blir plockad av en gris nu. Tagen till polishus med bojer i en grisbil. Låg i 170 i en bil som det fanns weed i. Och när de plockar Ken så är det inte på rutin. Tror att jag stashar undan massa kokain. Jag sitter på kronan med fulla restriktioner. Bängen, de spanar varje dag och de tog mig. Bängen spanar varje dag, de vill ha tag i mig. Hur länge tar det innan lagen kan försvara mig? Bängen spanar varje dag, de vill ha tag i mig. Hur länge tar det innan lagen kan försvara mig? Hey, yo, what goes up? Every day them a send out informer. Fi spy pon the thugs, them we hang up on the corner. Undercover coppers, them a move like a piranha. Eyes them red, them a look fi marijuana. Interrogate me like me a do something. Go through me pockets, but them not find nothing. Me not look like them, so them think I'm bluffing. The system is a rotten. Boom! Jag räknar dagar i väntan på rättegången. Lillebrorsan är i häktet nu, mannen för 50 gånger. Tagen av lagen, smutsiga fucking händer. Jag känner hat men jag har duktiga nära vänner. De lugnar ner mig precis i det ögonblick. Vreden rinner över till att vilja söva ner en plit. Trakasseri varje gång vi rör oss i en snygg jävla bil eller stå där bredvid. Bänges manna varje dag, de vill ha tag i mig. Hur länge tar det innan lagen kan försvara mig? Bänges manna varje dag, de vill ha tag i mig. Hur länge tar det innan lagen kan försvara mig?